Hallå, välkomna tillbaka. Nu kommer... Vad fan hände? Ja, vi har många att gå igenom, va? Jättemånga. Ja, precis. Ja. Och vi börjar då direkt med Solvalla-starterna. She is propulsion. Ja, hon gick bra där uppe. Hade ett snävt fjärde spår. Mm. Solvallas bana är trång. Jag bävade lite för den starten. Så var det omstart. Hon klarade det galant bägge gångerna. In i första sväng hade jag ett val att ta dödens eller tredje inner. Och då tog jag tredje inner. Och därifrån sen så... Eller ryggledaren var det kanske till och med. Ja, jag kommer ihåg. Ja, tredje inner var det. Ja, tredje inner var det. Tredje inner var det. Och sen därifrån fick hon aldrig chansen. Gick i mål med krafter kvar. Och kändes fin och... Ja, jag var nöjd med det. Mm, det blir intressant. De kommer att hålla ut nu i... Tisdag, ja. Mm. Och med oss upp där hade vi också Tambourine Tile. Ja, hon går ju bra varje gång. Jag tror alltid att Tambourine är lite för frökenaktig, så där lite nippertippa. Att hon är lite känslig för resor och för ut i spåren och kriga och 2-1 och sådär. Men jag måste säga att hon har en grundkapacitet i sig som tar hem oss. Den här gången hade hon blev trea från en sen lucka, eller hon fick ingen lucka rättare sagt. Med en lucka så hade hon varit minst tvåa. Mm. Så att jag tycker hon är klart bra. Det var ett ganska tufft motstånd också. Det var delar av årgångstoppen så här långt. Och hon visar ju att hon hänger med. Mm. Hon var också bra att resa med, för jag var faktiskt med och reste upp med Isabella, men och vi var, kan jag väl nämna kanske då, man åker inte hela vägen upp, oftast inte med hästarna, utan vi stannade vid Mantorp och så av med hästarna, gick en liten runda med dem och sen så lite käk och lite vatten och sen så körde vi igen sen efter en halvtimme, tre kvart. Mm. Vi var ju rädda för att hon skulle resa lite dåligt, men det hade gått bra. Ja. Mm. Det som händer med, när man transporterar hästar, det är att efter ungefär 4 timmar då börjar blodvärden och det man kallar för metabolismen i ämnesomsättning och sånt börjar bli påverkat in i kropparna. Det är individuella skillnader som är allt annat, men man hör ju ofta talas om tränare som säger att hästarna reser dåligt eller att de reser utan problem. Och kan man lyckas få igång kroppen efter 4 timmar så att istället för att bara stå still och åka, att lasta av, ut och springa lite med dem, få igång blodcirkulationen, så håller man uppe deras form, kan man väl säga, i slutändan då, att hästarna presterar lika bra som vanligt. Sen finns det den här mentala biten att vissa hästar tycker det är läskigt att komma till ett bortaplan. Mm. De äter dåligt, dricker dåligt och så vidare. Men, men det finns hjälper nu för tiden att ge hästarna i form av pasta som man innehåller lite salter och lite annat nyttigt som gör att hästarnas återigen prestationsförmåga bevaras. Mm. Vi ser ju i kameran där när vi satt i bussen och jag ser väl att Tambourine tydde sig väldigt mycket mot She's Propulsion och sen in med huvudet vid hennes huvud och höll stilla där liksom. Söka lite form av kanske lite, vad säger man? Ja, lite stöd och lite, de är ju flockdjur. Ja. Så att ge sig iväg ensam med ungt sto, det är inte alltid att det är någon bra idé. Nej. Då är det, så att det skapar trygghet. Ja. Mm. Okej, okay. På Åby. Så var det en bra prestation av Remember Me Day som var 2 på 13-3 och det var ju ett rätt så viktigt lopp. Ja, det var kval till Kungapokalen. Yeah. Remember Me är tysk. Han är anmäld till svenska årgångslopp i viss utsträckning. Han får inte vara med i svenska derbyt, men han är anmäld till tyska då. Mm. Han får däremot vara med både i svenska British Crown och i tyska i och med att han är efter Maharaja. Och Maradja har betalat dem till bägge de, det är ju så, British Crown, det finansieras till stor del utav att hingstägarna, avelshingstägarna, lägger en beteckningsavgift
Så om det kostar 50 000 att betäcka med hingsten, så för att avkommorna ska bli startberättigade i British Crown, så måste ägaren till avelshingsten offra en av sina avgifter. Och det här är en genialisk idé som kom från Amerika för 30 år sedan. Mm. Att man snodde hingstägarna på pengarna. Mm. Annars är det alltid hästägarna som får betala. Så att om du inte betalar som hingstägare, så är inte dina avkomna sedan startberättigade, och då tappar den hingsten i popularitet. Mm. Och det är självklart så att de här hingstarna som betäcker 100-150 ston, det kan ju liksom, det gör varken till eller från. Mm. Men är det en hingst som kanske bara har 5 eller 8 avkommor i ett land. Mm. Och det händer ju ibland med såna här listhingstar, som de står uppstallade i ett annat land. Och så är det då 5, 7, 8 stycken svenska storägare som tycker att den hingsten är ganska intressant. Mm. Då gör den hingstägaren en bedömning, är det värt att slänga in motsvarande 25 000, 50 000, vad de nu tar. Så att den som har den dyraste avelshingsten på marknaden får också betala den högsta British Crown-avgiften. Mm-hmm. Okej, okay, intressant. Så funkar det. Ja. Mm. Remember Me var tvåa där. Jag tvåa där. Utmanade verkligen favoriten. Det var ett intressant motstånd där. Vi mötte ju Holcomb Bessette och Kilmister i första hand. Mm. Och Kilmister kom ju med fina meriter från Amerika. Det är alltid svårt på förhand att veta hur en amerikansk häst ska greja 2-1 och lite tempo. Du såg tempot gick ur loppet helt efter ett varv. Yeah. Ledaren pullade upp rejält. I det läget lämnade jag innerspår och gick fram utvändigt. Och sen 500 kvar så trampade vi på gasen. 06 runt sista sväng, 08 sista 500. Och Remember Me flög hela vägen in. Så att jag tyckte han gjorde sitt klart bästa lopp i karriären och tog en välförtjänt finalplats. Ja, vad skoj. Mm. Mm. Sen blev det spår 5 i finalen fick vi. Fick 5 i finalen? Mm. Ja. Men är du nöjd med, va? Ja. Ja. Det är bättre än 7, 8, 11, 12. Herregud. Mm. Okej. Okay. Sen så hade vi Deal Dansett ute. Ja, han var ute på Kalmar i ett lopp, hade bakspår där och visade ju grundklass kan man säga. Han tog tag i loppet, eller vi gjorde det, han och jag tillsammans bort långsidan, och såg till att fånga in i god tid. Och det var som en klassig prestation av den här hästen. Och vi gillar ju Deal Dansett på alla sätt. Och han tog andra raka nu. Mm. Men jag tycker det är typiskt när han mår bra och står på 4 friska ben, så är han så här. Då gör han sådana prestationer. Mm. Om man går in i statistiken och kollar, hans hästen var hos Daniel Redén i början, och på de 12 första starterna vann han 9. Mm. Och det gör ju bara bra hästar. Sen har han brottats med mycket problem, han har ju varit opererad och så att det har ju gått i lite upp och ner för honom. Men just nu går det bra. Mm. Ja, Grande Drama var också ute på Kalmar, var 5:a på 19 blankt. Ja, var hon som kvalade på så snabb tid, hon kvalade på en 17 tid. Mm. Hon var ute i ett lopp som det var inte så många många kvar efter första sväng, och det var väldigt utdraget loppet. Jag passade på och skulle hoppa framåt där vid 1200 kvar och sätta mig ryggledaren, för det var en lucka där på 30 meter. Mm. Det gick inte, luckan täpptes till och sen fick hon blotta strupen kan man väl säga genom att gå utvändigt sista varvet, och det var, då trampade hon luft ganska, trampade vatten heter det kanske, ganska tidigt och hade ingen bra dag. Nej, okej. Okay. Hon var 5:a utan att leva upp till förväntningarna. Mm. Ta nya tag där. Nu är vi inne på Jägersro i lördags, och då gjorde Beachcomber debut i Monté och var 2:a på 14:04 med Henriette Larsen i sadeln. Ja, där ser man hur det kan gå när man är dåligt påläst. Vi hade ju helt missat vem som var värsta motståndaren.
Vi slog ju den vi skulle. Och jag tyckte från början att när jag såg loppet att Beach Camber var lite blek. Mm. Jag trodde liksom att det här loppet skulle passa honom. Den här Gian Bonanza, norska hästen, den hade jag sett på Åby när den vann Monté och drog hårt. Så jag tänkte det där kan bli jobbigt att fånga. Men det gjorde ju Beach Camber. Den fångade med Massin där som vann loppet. Den var ju alldeles, den stod 20 meter före och vann på 14-3. Det kan man säga gjorde att uppgiften var ju otroligt mycket tuffare än vad det såg ut på pappret. Både spelarna och jag och Beach Camber blev väl förvånade. Men Massin var riktigt bra. Och riktigt Beach bra. Camber får naturligtvis klart godkänt för sin prestation i efterhand när vi fattar hur bra vinnaren var. Ja, precis. Okej, okay. Sen så kom Go, Kenneth Go. Ut över tvåa på 14-4. Ja, det var ett litet treåringsfält, startbil och någon galopperar från start. Kenneth kilar fram till ryggledare och sen skuggar han en väldigt, väldigt bra vinnare som vann på, det var någon som sa att det var årets snabbaste treåring, kan det stämma det? 13-8 fullväg vann Magic In på. Mm. Ja, det kan stämma. Ja, det kan det nu. Så att Go Kenneth hade inte sin bästa dag, men han var tvåa på 14-4 och det är ju naturligtvis starka papporna. Ja, det får man säga. Ja. Men vi fick lite hemläxa där, så att vi känner inte igen Kenneth jämfört med tidigare, där han har haft betydligt bättre rytm och steglängd och så. Så att lite bakslag så, men inget allvarligt. Nej. Lady Beluga var trea på 13-4. Du var lite åkte in med kraft och sparade, va? Ja, jag läste loppet många gånger och jag såg att om jag inte kör från start och vinner Nova Mahiron 10 gånger 10. Mm. Det är som hon är lika bra som Lady Beluga, Nova Mahiron. Mm. Jag hade den tanken att Thomas Urberg som plockade ut Nova Mahiron årsdebut eventuellt inte skulle våga gå in i check-in race i årsdebuten. Lady Beluga kom ju med full fart. Och så att jag trampade till med Lady Beluga och vi körde fort in i svängen och halva svängen. Men Thomas var beredd att ta den risken då. Och ja, sen så var det inte långt ifrån att vi hade kommit ut. Men vi gick i mål med jättemycket kraft kvar. Det känns som jag satt bakom bästa hästen både före och efter loppet. Men vi gick i mål som trea där i ryggen på Nova Mahiron. Olga Utka vann istället. Mm. Som förvånar en varje gång. Mm. Det är faktiskt, ja, hon är underskattad. Ja, alltså verkligen. Jag vet inte vad det beror på att man inte tar henne på allvar riktigt. Men, ja. Vad är planen för Lady Beluga nu då? Det lutar åt Copenhagen Cup-dagen. Finns det storeliten? Ja, roligt. Trevligt. Okej, vi fortsätter med Azurro som kom ut från ett elfte spår, galopperade. Provade honom barfota fram den här gången. Jag tyckte inte att det var något lyft. Det är en stor, tung häst. Vi väntar med att köra barfota nästa gång. Han, i sista sväng där så var han slagen när han galopperade. Det var lite uppgivet och så. Han har gjort så här förut också att han blandar sina prestationer. Ja. Okej. Och sen så var Peak Princess, så då har vi diskuterat lite grann kring. Mm. Har du något mer att tillägga där eller? Nej. Nej. Då går vi över på vilken prestation Under Armour. Alltså, man kan inte mer än att älska den hästen. När han bara får vittring bara. Så du var ute i femte spår då? Ja, fjärde i alla fall. Ja. Och de stod ju still i tredje. Det var ju väldigt bra timing på det angreppet. Jag gjorde ju likadant med var det inte på Halmstad med Holly där jag tog fjärde också. Mm. Det ser ju spektakulärt ut när man tar fjärde spår, men om man rent matematiskt räknar hur mycket spår du förlorar så är det ju inte längre att köra fjärde spåren än i tredje. Men, inte? Nej. Varför då? Därför att det är bara rakt fram. Ja.
Vänta till svängen, att sitta i tredje sista svängen. Ja, du menar, ja okej, okay. På rakan. På rakan, ja. Ja, såklart, så att, ja. Att runda klabbet på långsidan som jag gjorde med Holly och gjorde nu med Under Armour, det är ju, det finns ett värde i sig, även om det är en mjölksyrechock naturligtvis, att köra full fart där. Så att, du såg på 150 meter så gick jag från sista till andra häst. Mm. Och därifrån sen var det ju jobbigt för ledaren att ta emot Under Armour. Mm. Samtidigt så hade jag inte varit med i den. Det var en ganska tuff körning där framme. De öppnade jag ju ganska fort. Sen ökade de också på vägen. Så de var ju ner 12-13 tempo fram i ledningen. Och det var ju inte sådana hästar. Mm. Det var ju inte Harper Hanovers. Det var ju ett vanligt gäng. Ja, liksom. Så att jag bidade min tid där bak och väntade. Så första varvet så tävlade jag inte mot de andra. Utan jag lunkar runt där bak med Under och vet ju att han går ju väldigt bra när han får. Men nu Flemming satt där bak, va? Ja, Even Steven och, jag vet inte vad som hände med Even Steven. Nej, rätt vad det var att köra han hem. Ja. Ja. Ja, okej. Okay. Jättebra. Du fick en inbjudan sen efter loppet. Till Kimi Grand Prix, ja. Ja, mm. Men dit åker vi inte. Jag behöver lite mer tid att fundera. Mm. Vi har varit faktiskt i Kymi med Under Armour en gång. Ja, precis. Vi flög ju dit med Oscar Ella som skulle starta då i huvudloppet. Och det är dit Under Armour inbjuden. Och då startade jag Under Armour i 3-1 lopp. Men han gjorde en blek figur och det är en känslig kille. Det här med flyga och bortamatch och övernattning och sånt. Så att han, ja, jag ska fundera lite till och prata med Bella då, Isabella som sköter och om vi verkligen tror på, men det ligger rätt så långt fram i tiden, det ligger efter Elitloppet, så att innan det så kommer han starta Copenhagen Cup dagen i ett långlopp. Ja, och han kommer inte ut i Harbors. Varför det? Bra. Då har vi det också att välja på. Fint. Okej, okay, Killer B har vi också snackat lite grann om, va? Ja. Då har vi ingenting att tillägga där. Sen hade vi en topprestation, det här kände jag på den här prestationen. Jag tror det är Global Difference år som den kommer att utvecklas. 2 på 11 blankt. Mm. Och mötte ju en väldigt bra motståndare, ja. Måste man ju säga. Och Borjas där. Otroligt, från dödens. Gick han 10-7, 10-8? 10-7 tror jag, sådär, ja. Och normalt ska jag säga, 10-8 gick han. Den prestationen Difference gjorde, det kan man vinna många klass 1 lopp på. Ja. Så att vi bara klappa om honom och var stolt och nöjd med hästen. Han krigar som vanligt hela vägen in i mål. Jag var jättenöjd med honom. Ja. Jätteskoj. Sen så var du iväg på Åby. Igår. Ja. Med Knockout Charlie. Ja. Där hade jag spår 9 med en stor favorit. Jag tror han stod 17 på 10 tag. Jag vet inte vad. Och det är, jag kan bara erkänna, det är jobbigt att sätta sig invändigt. Du kan ju välja från spår 9 och spår 1 och 2. Mm. Spår 1, rutinerad kusk. Spår 2, orutinerad kusk. Jag såg nummer 2 galoppera i provstarten. Jag hade dåliga vibbar. Men du vet ju inte om den kommer att gå. Och så vad händer om du sätter dig 50 inne där och så är loppet över. Du kanske inte får försöka. Nu safear jag och satte mig i andra spår. Och fick ju nya hästar i knät hela tiden. Mm. Alltså jag satt ju bara längre. Till slut var det sjätte utvändigt. Mm. Och loppet var ju över. Så att det gick inte. De vann på 15 blankt full väg. Det är en ganska bra tid i den här låga klassen. Ska man gå ut i tredje runda där, du ska kunna 13,5 ungefär för att greja det. Mm. Så jag måttade in i tredje pris, det var max den här kvällen. Men det är väl bra också att spara lite i hästen också, va? Ja, alltså jag hade ju redan förlorat loppet. Ja. Jag svor redan efter 200 meter att fan. Och kan man, och så är det ju som kusk att när man tar ett beslut, det som är helt rätt i rena loppet, nu vart det så att den kusken som tog det invändiga positionen, det som hade blivit tredje invändigt. Mm. Han blev i sin tur påkörd 550 kvar att galoppera. Så var hans dag borta. Mm. Så att ibland går det inte att vinna lopp. Nej. Mm. Vi tar nya tag där. Det är en jättefin häst. Mm. Och den har faktiskt, tror jag också, 9,5 form. Mm. Mm. Och sen var det en till häst som var ute. Det var Larry Wood. Gick 11,3. Alla krafter kvar, va? Ja, var det kvalet där 700 kvar vad du skulle göra? Nej.
Nej. Alltså det, jag hade en konkurrent bakom mig som tog tredje spår i det läget, men det går inte. Nej. Alltså det är... Det går i så de fort. Vad vann de på? 10-8? 10-8, ja. Tror jag det var. Eller något sånt där. Mm. Jag måste säga att jag var jättenöjd med hur Larry kändes och hur han spurtade. 10-3 vann han på. 10-3? Ja, då ska du sitta på innerspår. Du, ja. Det är illa nog som jag satt i andra. Ja. Men att styra på tredje är ingen bra taktik. Så att jag satt och väntade på att det skulle hända någonting in på upploppet. Att de delar på sig, liksom, någon skulle prova open stretch och sådär. Det brukar bli så, men den här gången kom jag aldrig fram och jag stod upp i vagnen över mållinjen för att inte braka in i framförvarandes sulky. Rätad som en tiger. Ja, jag har nog inte kört 11-3 med någon häst som har gått i mål med tussar, urryckar, eller så här, tussar, norsk och jag liksom fått bromsa på upploppet. Mm. På mållinjen. Mm. Så att bättre formbesked kan vi inte få på en comeback. Mm. Ja, okej. Okay. Du, då var vi färdiga med vad fan hände. Mm. Så vi tar en liten paus och så återkommer vi alldeles strax. Ja. Och då kör vi bort till förra veckans tävling. Det vanns av Stig Rosengren från Glommen. Var ligger det? Den du. 10 000 frågan. I Värmland. Falkenberg. Ja. Ja, en bit därifrån. Det var alltså Gineon som vann ryskampen på Solvalla. Mm. Ja. Var du där? Jag var inte där då, nej. För det var 53 tror jag det var. Då var jag inte, jag skulle komma 10 år senare. Okej. Okay. Ja. Och du är ju yngre med jag, så att du var absolut inte där. Men Stig får då komma till oss på den 11 maj och köra häst. Dricka och äta gott. Och nu går vi över till denna veckans tävling. Och här ligger 2 biljetter i potten. Och det betyder alltså att vinnaren får ta med sig en vän. Vem är mannen på bilden? Mm. Vet du? Ja. Ja, okej. Okay. Ska vi se om ni vet det. Skicka in era svar till rutger@lovgren.se så ska vi se om ni blir den som får ta med en vän och komma ut och köra lite snabbjobb på Brodda. Inga ledtrådar? Nej, det tycker jag inte. Nej. Nej. Alltså jag får kommentarer av många hästar som säger men det är alldeles för lätt. Eller säger de, det är alldeles för svårt. Mm. Det är alldeles som säger att det är lagom. Vad kan det bero på? Det kvittar vad man gör ibland. Så. Men ni är härliga allihopa. Och ni får ha er åsikt såklart. Vi har 396 stycken prenumeranter. 4 till så är vi uppe i 400. Så att gå in, prenumerera, gilla lite så har ni chansen att se mycket saker som kommer att hända hos Stallögren de närmaste månaderna. Tittarfrågan kommer från Eskil Persson från Halmstad. Hej, vilket jäkla bra program ni gör. Har inte missat ett enda hittills. Bra Eskil. Jocke. Hur transporteras hästarna när de ska till tävlingar? Hur många kan ni ta med er? Och hur orkar de stå upp hela dagen? Mm. Vi åker oftast i såna här 2-hästars bussar. Mm. Fördelarna med dem är att det är lätt att lasta och de går snabbt också. Man kan ju faktiskt köra som vilken personbil som helst. Att är det 120 på motorvägen så kan de också göra det. Mm. Den kan vi också koppla släp bakom. Och hingstarna får man räkna ut lite grann vem de kan ha bredvid sig. Ston och vallaker kan man slänga in bredvid varandra. Mm. Men att ställa ett sto som är lite känslig, lite brunstig och så där bredvid en hingst. Det kanske man måste tänka om då. Mm. Så att lite jobb är det ju med att planera en resa med ventilation. På somrarna är det svåraste då med att få in, att hålla temperaturen nere. Mm.
Är det 28-30 grader varmt ute så är det svårt att få det svalare där inne. Mm. Någonstans runt 3-4 timmar brukar alla hästar klara av att resa. Sen kan det vara individuella, vad svårt jag säger det. Individuellt. Individuella skillnader. Individuella skillnader. Mm. Och hästar lär sig många gånger att resa också. Att det blir bättre och bättre. Men det finns de som nästan går åt andra hållet. Så att, vad var det mer för fråga? Hur länge orkar de stå? Ja, hur många kan ni ta ja, med det? Vi kan egentligen åka med många som helst. Vi har ju, beroende på hur många som ska starta, så har vi olika varianter. Och vi kan alltid hyra in transportörer också. Om det en hästbuss där som kan ta, ja. Ta hur många då? Ja, de finns ju allt ifrån 5, 6 upp till 9, 12 och så vidare. Mm, ja. Så att, det är som Shakespeare säger, if there's a will, there's a way. Mm, bra. Mm. Vill och sen, du bara? Mm. Ja, och sen var det, hur länge kan de stå? Och då kanske jag kan lägga till lite grann där, Eskil, att hur kan de stå och sova? Jo. Vila gör de gärna ståendes. Hästar går och lägger sig på nätterna och kvällarna, det gör de. Men de kan också stå och slumra ståendes. Och hästar har en fantastisk förmåga att låsa sina bakben så att de kan faktiskt sova ståendes. Det här har ju att göra med att det är flyktdjur och de ska ju vara redo att kunna sticka. Va? Så att hästar är inte så stort behov som vi människor av att ligga ner för att vila. Det, fyra ben är bra. Mm. Mm. Okej, okay. Så det är låsmekanismen i bakbenen som gör att de kan stå och halvsova lite grann? Ja, det också. Men alltså hästar kan vara till och med mera avslappnade när de kommer ut från en transport än vad de är när man ska bara ta ut dem ifrån boxen. Mm. För de har stått och skakat loss lite grann. Så att vi ser till att de har... jag ska inte säga fika, men att de får lite käk och att de inte är uttråkade. Och man märker när man kör hästbussar om hästarna blir otåliga, om de blir varma eller om man kanske måste ibland lasta av. Stanna till på en bensinmack och lasta om och byta platser och så vidare. Så att, helt okomplicerat är det inte, men hästar är fantastiska djur. Alltså vad man kan få dem till och vad de accepterar. Ja. Okej, okay, hoppas du är nöjd med den, Eskil. Ja, då var vi klara. Och jag undrar, vet du vad som händer om en månad precis? Imorgon. Om en månad imorgon, då måste det vara Elitlopp, va? Ja. Mm. Det är fredagen då inför Elitloppet. Jaha. Nu går det fort. Ja. Vi har väl ingen häst som ska vara med, som kommer vara med i Elitloppet, men vi kanske har några hästar som kommer vara med i ramloppen där, eller V75 och så vidare. Det siktar vi ju på. Mm. Och som det nu känns så är många på väg upp i form och det är ganska knöligt att få plats i vissa av loppen på Elitloppshelgen. På lördagen är det ju finaler. Mm. Så då måste man ju kvala in där och det har vi haft några stycken nu som tyvärr var Under Armours långlopp där. Mm. Det var inte ett försök. Men kan Global Difference komma med på en andra plats? Nej, det tror jag inte. Mm. Det körs så många försök under det här meetinget. Mm. Så att du behöver i princip vinna. Mm. Okay. Mm. Om vi säger att det har körts 8 lopp då, och det är 12 hästar i loppet och det är 4 stycken 2 år som ska med då. Hur testar de ut? Dels kan det vara någon som var tvåa som har provat mer än en gång. Mm. Det kan till och med vara en som var trea 2 gånger. Då slår den ut en tvåa. Man får poäng i de här försöken. Ja. Så att... Copenhagen Cup... De har 2 försök. Jag tror det var, om jag minns rätt, så var det den lägsta klassen. Det som heter klass 2 upp till 250 000. Mm. Sen tror jag det var silver. Som hade ett försök i... Nej, brons var det. Bronsdivisionen var det. Och där ska nog Dildan Sett starta förresten. Mm. Brons var det på... Så 2 försök avgörs där. Sen har det ju körs det ju runt om i Sverige varje lördag. Mm. Plus att man slänger ut något ytterligare försök här och där. Så att hela Sverige och halva Norden ska ju få ta chansen att kvala in. Mm.
Okej, bra. Har du någonting att tillägga? Nej, jag tycker väl att vi har pratat länge nog. Fått med det mesta. Ja, tycker jag också. Och då önskar vi er alla en fantastisk fredag, lördag, söndag. Så hörs vi igen nästa vecka. Hej då! Hej då!